Jag kör upp här så ska jag visa en sak som kommer. Så, och så kör vi upp här. Här uppe blir den för bred sen och då kan man vinkla, egentligen ska man ju inte göra det, säger alla, men det kan man absolut göra. Vinkla så att man får bara den ytan som tar. Det man bör akta sig för är att stå och nöta på den här kanten, för då kommer den att gå igenom där. Och ibland lämnar de här repor efter sig. Och då kan det vara bra att man alltid kör samma håll, för då ser man om man lämnar repor efter sig. Inte stå och gör ogjort arbete hela tiden. Polera bort och sen så gör nya repor, polera bort och nya repor. Så, när vi kommer hit här nu, ni som har Biltema-maskin, så ska ni få ett pro-tip här. Så här va. Sätter vi på den här. Nu är den här konisk, så egentligen är den ju 125 mm. Men den här är 150, så den är konisk. Vilket är bra tycker jag när man... Ja men så att när man är nära kanter och så, så går man emot, så går man inte emot med själva plattan, för då river den bort allting. Så då blir det skonsammare. Men här ser ni att den här får inte plats. Problem. Och köpa en sån här liten maskin kostar ju rätt så mycket pengar. Och gör på det man inte så mycket så kan man ju... Jag vet inte. Spara lite pengar. Då har man köpt en maskin på Biltema. Den är 125 mm. Finns ju 150 mm maskiner också. Men den här är den billigaste och ja, den är 125. Vill man byta till en mindre platta så finns de på Biltema. Typ 34 spänn eller 39 spänn. Så har man 14 nyckel. Stoppar in här. Lossa på plattan bara. Så, lös. Glöm inte brickan ska vara med. Det viktiga är att maskinen inte är så, för då får man inte in nyckeln. Det viktiga är att den här motvikten är bort. Så. Där. Då ser vi här att det är samma gänga, 5-16, 5-16, bara att plattan är 95 mm istället. Så, skruva i den försiktigt här, bara så att den får gäng. Sen så tar vi nyckeln här. Och så skruvar vi fast plattan. Dra åt med handen. Färdigt. Jag kör alltid med de här från Waxdog. De här är från Waxdog. De kör jag med. Och nu fanns de i 100 mm, men fästplattan är 95. Så då kan man... Så. Har man en liten handy minimaskin. Så, primar vi den lite grann. Oblad här med.
Vi kör på lite här. Där. Den här maskinen är lite törlig. För det här av och på knappen är ju värdelöst. Bästa är ju de här flex och hjulet har samma. Jag ska inte stoppa den här, men jag fattar. Vart var vi här då? Dutta på här, kör. Vi premiärturen. Så. Om man var försiktig så man inte kör i kanterna här. Men ska vi se då. Det gäller ju såklart. Kör på fyra kanske här. Lägger den där. Nej, så bra som man tror. Vi som köpte det, kolla vad fint det blev. Ja. Så vet du. Efter man har polerat och ska lägga på vax så ska man ha på en sån här prep eller IPA som det heter. Och det kan man göra en egen jättebilligt. Jag ska bara säga att den här använder jag alltid ändå när det är keramiska lackförseglingar för jag vågar inte chansa då. Men man kan göra den enkelt. Jag ska visa hur. Man tar en flaska, typ den här fönsterputsflaskan som är slut. Köp inte den här fönsterputsen. Själva putsen är bra men flaskan är skit. Utan köp den här och när den är slut så fyller ni på med den. För den här kostar 9,90. Billigt, bra. Så. Ställer den där. Jo, det är enkelt. Vanlig ytdesinfektion. Den här är, just den här är 45%. Så den här kan man ju använda ren som den är. Här. Jag tycker ändå att det är lite overkill, så jag brukar blanda typ 50-50. Så tar man vanlig batterivatten och så häller man i det här. Så. Det blir bra. Här är ju nu då en IPA. Färdigt. Finbra. Ska vi hänga den här på. Snyggt.